Vi får dra något sen för henne. Här är Eriksson på banan nu, alltså 27 år från Stensnäs. Är det en bas vi har där uppe? Välkommen till målet! Bra flyg i början! Var det han som hade en rättviksmössa när han åkte igår? Nej, det var en snorlockare, ja. Heja, heja! Vi är på väg mot vinddrivan. Vi ska väl hoppa ut för den. Ja, viftar lite på vänsterarmen där. Men visar helt full kontroll i landningen. Trots att det är riktigt, riktigt slagigt. Åker ner mot pik, performance-klippan, stannar lite snö för att få det mjukare i landningen. Ora, han har gjort sin barnmarkträning i höstas och får med sig bilen. Jag tror han är nu. Woho! Är du nöjd, Per? Ja. Välkommen till målen. Ser ut som att han pustar ut lite grann, var det läskigt? Nej, det var helt lugnt.